Hur känns det att Rickard inte bjöd dig på bröllopet? Klart att det känns bittert fan. Men jag vill inte gärna förfalla till bitterhet. Jag förstår honom inte. För att jag har känt föräldrar ända sedan vi var små unga. Alltså. Skolan. Jag har varit i förskolan nästan. Och det är klart att det hade varit roligt att bli bjuden. Har du fått träffa Louise någon gång egentligen? Nej, det har jag inte fått. Jag kanske, han kanske tycker att jag inte är presentabel. Han, vad vet jag. Ja, hur känns det nu när du inte blev bjuden på bröllopet? Ja, det är rätt tungt efter de 4 åren. Det är lite synd att man inte är bjuden. Hur var det när ni var ihop med du och Louise? Ja, vi hade det jättebra. Det var jättetrevligt. Sen bara... Det bara tog slut liksom. Ja. Men var det hon som kapade banden eller? Ja, det var ju det. Så att man kände sig lite lämnad ensam och sådär. Så det var ju tufft. Ja, vad har du att säga till Rickard nu när han ska leva med Louise? Lycka till. Det kommer bli bra. Bara han håller fast igen. Ja, men hur känns det nu då när du inte fick komma på bröllopet? Ja, det känns ju jättetrist. Alltså, jag tyckte ju ändå att det betydde någonting och vi hade ju väldigt roligt. Och liksom det... Ja, men det var då? Den är liksom ett seriöst förhållande, eller? Nej, det var mer kul. Fast det var väldigt roligt. Men det var inte seriöst. Nej. Men nu var det liksom... Var han charmant eller hur hörde han av sig och sådär liksom? Lite så här sporadiskt när lördagskvällen sent slår han en signal och så... Ja, så det var mer den typen av relation. Ja. Ja. Men någonting... det var... Ja. Vad har du att säga om Louise då, den här historien som startade? Det är väl sådär. Alltså blir man inte ens bjuden på bröllopet sen. Det känns liksom... Varför inte? Ja. Är det tacken? Ja. Är det någonting du vill hälsa till Rickard och Louise? Nej. Ja, hur känns det inte att inte bli bjuden på bröllopet nu? Ja, Louise, det är väldigt, väldigt trevligt i början här. Men jag tog inte seriöst, men det var mest kul från min sida. Sen om hon tog det seriöst då en sak. Men det är inte så mycket. Nej, men det var det. Så det var ingen seriös relation så? Nej, jag kan inte säga att det var. Utan vi träffades mest för skoj skull. Det var lite trevligt umgänge. Men nej, jag kan inte säga att det var. Ja, hur känns det med Rickard då som bara dök upp på en avskal? Ja, Rickard var som att säga honom. Jag ser inte han som en konkurrent egentligen, utan... Jag har inte så mycket att säga om honom. Är det något du vill säga till Louise nu då i framtiden? Ja, jag önskar dig lycka till här med Rickard då. Hoppas att du är en trevlig man för dig. Så bara kör på. Bra. Ja, det är bra. Hur känns det nu när bröllopet blev och du inte fick komma? Jo, det var väl... Jag vet inte, det var... Att jag kommer! Vi ska vidare snart, men det är... Jag vet inte riktigt, alltså jag känner mig lite ledsen med tanke på att det var... Alltså vi dejtade både för och efter att träffa henne... Vad heter Louise. Hon? Louise. Så det känns... Ja, har du någonting du vill önska till Rickard och Louise nu då så här eller? Jag hoppas att han är bättre mot henne än vad var mot mig. Nej, det var jag är jätteledsen att springa. Hej hej, Dr. Alban här. Hej San Luisa. Tack för de åren som har varit. Och lycka till med Rickard. Okej? Okay? Ha så bra. Inte i tänkades det Stockholm ni. Kimochi i des. Oshinko, omedetou gozaimasu. 祝你们新婚快乐。 Brukar Rickard dyka förbi här någonting eller? Ja, han är här typ varannan dag ungefär. Ja, vad gör han då? Den här? Jag kollar runt lite och kollar in lite dotter och så. Mm. En lite pratsam här som man brukar vara när det är roligt eller? Han är ju alltid så flörtig så att det är ju med alla tjejer. Han ska ju gifta sig nu, har du någonting att säga kring det liksom? Är det något han har pratat själv om mycket här? Nej, det är inget vi har hört. Nej, det kommer nog som en chock. Mm. Ja. Ja,
Har du något du vill säga till Rickard kring giftermålet? Och... lycka till då. Vi är lite förvånade här alla tjejer, men ja, lycka till. Hoppas det går bra. Brukar du träffa Louise här i butiken någonting eller? Ja, alltså hon brukar hänga här ibland faktiskt. Ja, hon är handlar här. Hon eller vad gör hon här? Nej, alltså hon hänger här för det mesta. Hon kommer in och kollar på grejer och på våra produkter. Men hon handlar ingenting. Det är allt. Men är hon, tar hon kontakt eller kollar hon bara grejer? Nej, alltså det är, hon tittar bara runt och ja, hon handlar aldrig. Men det är kul, hon är trevlig och det är, hon ler alltid och hon är alltid trevlig liksom. Hos personal liksom. Så det gör inte så mycket. Har du, brukar Rickard vara här någonting eller? Ja, gud, varje dag. Alltid. Hur är han här? Är han... Nej, han är ju lite sådär flörtig, glimten i ögat. Brukar han handla någonting eller känns det bara att man är här och någon annan? Nej, han är bara här. Jag vet inte, han brukar handla någonting någon gång ibland. Men inte ofta. Ja, men Louise, brukar han vara här någonting på dagarna eller? Ganska ofta så brukar han hänga här. Rätt mycket faktiskt. Ja. Hur är hon då? Hon är lite blyg av sig. Det... Blyg? Nej, hon är alltid ganska framåt faktiskt. Ja, och, ja. Mycket trevlig tjej faktiskt. Ja. Ja, men hon har pratat med dig också eller? Ja, ja, absolut. Hon är ofta just här. Ja. Blir det ofta längre stund. Hon tar kaffe och vi sitter och snackar lite. Mycket trevligt. Nej, ja, för hon ska ju gifta sig nu nämligen. Vad... Gifta sig? Jaha, okej. Du är säker på det? Ja, nej, men de har varit tillsammans ganska länge under Rickard. Okej. Okay. Det har ju inte sagt till mig, men det kommer riktigt chock faktiskt för mig. Alltså. Det trodde inte jag om henne. Det känns mer som en singeltjej för mig. Alltså. Som, ja, i alla fall så som hon är mot mig. Då. Men... Nej, men något du vill önska henne på vägen i bröllop? Giftermålet? Ja, stor kopp kaffe kanske. Nej. Vad tänker du på? Eller, nej. Ja.